Hakuna Matata. Build some bra. Hakuna Matata. Gör att man blir glad. Inga bekymmer. Man är lycklig var dag. Är en härligt fri filosofi. Hakuna Matata. Hakuna Matata? Ja, det är vårt motto. Vad är motto? Inget, men det rimmar på lotto. Jo, du, Bysen. De två orden kommer att lösa alla dina problem. Just det.